Söker du en robust metallkapslad router, kanske för installation i fordon eller fast installation, då kan SATEL GV120 vara en modell för dig. Häng med, ska jag berätta mer. SATEL GV120 är en robust metallkapslad router som har två stycken Ethernet-portar och en inbyggd GPS-mottagare. Routern finns i två modeller, GV100 som inte har Wi-Fi och GV120 som har Wi-Fi. Routern den har dubbla SIM-kortsplatser och SIM-korten sitter dolda bakom en plastlucka, vilket gör att när väl SIM-korten är monterade och luckan är på plats så sitter SIM-korten väl skyddade. På routerns andra sida så har vi de två stycken nätverksportarna som kan fungera som LAN och WAN, det vill säga routern kan stå som standby till exempel en fiberuppkoppling eller fast uppkoppling eller till ett privat radionät. Routerns nätverksportar kan också konfigureras som switch med möjlighet att använda dem båda på samma nätverk. Strömmatningen sker med hjälp av en 6-polig Molex-kontakt och i den här spänningsmatningskontakten så finns det också ett par ingångar. Den ena ingången kan användas för att kontrollera routerns funktioner baserat på om tändningen på fordonet är av- eller påslaget. Om man till exempel har den installerad i en buss och slår av fordonets spänning så kan man då ställa hur länge routern ska vara aktiv innan den sen stänger ner sin funktion. Och det här kan ju vara bra om man har många start och stopp och till exempel vill ha ett fönster på 15 minuter där routern inte botar om utan ger wifi-funktionen även om tändningen är avslagen. Det finns också fler ingångar i den här kontakten där man bland annat kan aktivera eller deaktivera det lokala wifi-nätverket. Routern den har ju en inbyggd GPS-mottagare som periodiskt kan rapportera koordinater, riktning och hastighet till exempel. Den är lätt att montera tack vare ett smidigt plastfäste som sitter i botten på enheten och det här gör att man kan sätta den antingen på dynskena, horisontellt eller vertikalt eller skruva den i de fyra hålen som finns här. Och det är sen väldigt enkelt att bara snäppa fast routern på underlaget och då sitter den säkert. Routern konfigureras med hjälp av webbläsare eller SATELs konfigureringsverktyg Netco. Och en annan fördel med den här routern det är att den är gjord att fungera ihop med SATELs radioroutrar som används för att bygga privata radionät. Och genom att konfigurera upp ett nät baserat på till exempel LTE som primär uppkopplingsväg och radio som sekundär uppkopplingsväg så kan man bygga nät med upp till 99,999% säkerhet. Jag ska visa med en illustration hur det fungerar. SATEL Express kompletterar mobilnäten genom att tillföra tillförlitlighet och minimala stilleståndstider. Om en kommunikationsväg blir otillgänglig kan SATEL Express automatiskt stå för den överlevande kommunikationsvägen. Omkopplingen sker helt automatiskt. Under ett strömavbrott orsakat av till exempel en storm kan radiomodemet klara flera dagar med hjälp av ett backupbatteri. Så att om man bygger ett nät med LTE som primär uppkopplingsväg och LTE-nätet går ner, ja då finns radionätet där att ta över uppkopplingen. Och radionätet det har en väldigt hög driftsäkerhet och det är just det som är viktigt när man tänker på ett backup-system. Backup-systemet måste ju egentligen vara kraftfullare än den primära uppkopplingsvägen och därför rekommenderar vi radio som sekundär uppkopplingsväg. Mer information om SATEL GV100 och 120 och mer information om SATEL Express hittar du på vår hemsida www.induvo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack!